봐. 여봐. 아, 네, 브라보 맞았어. Hur har ni det? Tack, bra. Är varmt? Ja, det är jätteskönt. Det kan inte vara bättre. Brukar ni vara här under invigningen? Jämt. Sen 1970, innan du var född då. Ja, faktiskt. Ja. Är det någon skillnad mellan nu och då? Nej, inte så mycket. Vi har tittat lite på kvalet här nu och så är det ju trevligt att mingla lite här idag. Så var tennisveckorna i Båstad officiellt invigda även om kvaltävlingarna startade redan under lördagen. Och som vanligt var det mingel och utdelning av t-shirts, glassar, solhattar och ballonger utanför centerkorten. Jag har fått en glass. Ja, visst. Ja. Är det det som lockar eller är det tennisen? Nej, det är tennisen. Glassen, det är bara något nödvändigt i denna värmen. Jag har spilt i Båstad förr, nordisk junior och så vidare, så detta är väldigt trevligt för mig att se Båstad igen. Ska du kolla på Oscar Sia? Känner du till honom? Hä? Känner du till Oscar Sia? Vem är det? Nej, det är kanske inte så lätt att veta vem Oscar Sia är om man är en liten kille från Norge. Men bland andra besökare på invigningen var igenkänningsfaktorn betydligt högre. Titta på Oscar Sia. Aha, det är han som lockar såklart. Ja. Man kan se Oscar Sia sjunga och se tennisen. Mm, både Oscar och tennis. Är det, gäller det för dig också, Molly? Ja, bara också. Ska ni titta på Oscar Sia nu då? Under... Ja, det måste jag göra. Ja, absolut, absolut. Det är helt klart. Det kommer.